uppgift nummer 6 nu då. Kim köper en begagnad bil för 100 000 kronor. Värdet på bilen kommer att minska. I diagrammet visas hur värdet förändras om det minskar med 10% respektive 15% per år. Som ni ser här i diagrammet. Fråga här är, som mina elever brukar fråga, vilken är vilken? Alltså vilken är 10, vilken är 15? Så logiken säger att 10 minskar långsammare än 15. Så jag skulle säga till mina elever att det här är 10. Det här är 15%. Så. Okej, fråga i A är, vilket är värdet efter 3 år enligt diagrammet om den procentuella minskningen är 15%? Så efter 3 år. Så vi skulle titta här. Och det ska vara så. Om man tittar noga, det är inte exakt 60, men jag ska skriva 60 här. Men jag ska skriva cirka 60 000. Så. Okej, tittar på B. Där. Ungefär hur mycket längre tid krävs för att värdet ska halveras när den procentuella minskningen är 10% istället för 15% per år. Så ska man titta från 100 till 50 då, därför att halveras. Jag skulle titta här. Så ungefär 6,5 och där. Ungefär 2. Så jag skulle skriva cirka 2,5 år då.